Okej. Okay. Jag är där om 10 minuter. Okej. Okay. Rektor här på skolan. Kommissarie Bäck. Okej, okay. Du, jag ska visa dig lite så på den här. Okej. Här ligger han. Jag hittade honom så här i morse. Fy fan. Det är blod. Mm. Blod. Det här måste vi utreda. Ja, men tur att du kunde komma så snabbt. Ja. Alltid redo. Bra det. Okej, klassen. Här har vi snuten, kommissarie Bäck, och han ska få höra er en och en angående mordet. Han kommer att befinna sig i rummet utanför. Tjena. Tjena. Kommissarie Bäck. Ja, det är Kalle. Ja. Kan du ta av dig luvan så jag ser det bättre? Måste jag? Jag vill gärna det. Tack. Jag tänkte ställa några frågor om det här mordet igår. Ja, det går bra. Okej. Okay. Känner du till någonting om det här? Nej, jag känner ingenting. Alltså, jag vet inte. Jag vet inte vem han är, den där killen. Okej. Okay. Jag vet inte så mycket om honom och jag vet ingenting om mordet heller. Ja, kan du säga vart du befann dig klockan 2 igår? Jag hade lektion då den tiden. Jag var i klassrummet. Var du i klassrummet hela tiden? Mm. Ja, nej, jag vet inte, i klassrummet hela tiden. Jag var ju förbi och kollade på liket och sen gick jag och gömde min kniv. Nej, gick du och gömde din kniv? Ja. Kan du visa mig vart du gömde? Ja, det lukten kan jag göra. Okej, du får visa mig kniven sen. Jag har en grabb kvar att förhöra. Men vänta här ute än för så länge. Ja, det ska jag göra då. Bäck. Mördaren, jag vet vem det är. Ja, ja, skit nice, men jag måste ha kaffe först. Du får säga det sen. Hej, vad fan försöker du göra? Jag har inte sagt. Borta ett par minuter så ligger han död. Fan är det här? Låg en död snubbe där inne. Jaha. Ja. Ska vi visa mig kniven nu då? Ja, det kan vi göra. Mm, bra. Du kan vänta här, jag ska inte kniven nu. Här har du kniven. Det här är blod. Nej.
Samma blod som från brottsplatsen. Var fick du tag i den här? Jag snodde den från matsalen. Okej. Hur förklarar du blodet? Nej, jag vet ingenting faktiskt. Du sa att du gick och gömde den. Nej. Så det var din kniv, du gick och gömde den. Ja, jag vet inte. Varför gömde du från första början? För att jag vet inte vad jag ska säga. Jag ska undersöka här så att du kan dra så länge. Ja, okej. Okay. Håll ögonen på dig. Mm. Ja, du, det har hänt ett mord på John Bauer.